Det finns många datatyper som vi kan använda oss av. Alltifrån enkla datatyper som int och Strings till mer komplexa datatyper som struktar och så vidare. Jag tänkte vi skulle kolla på ytterligare ett sätt att lagra saker och ting på. Vi ska titta på en datatyp som heter lista. Så vi gör oss en projekt som vi kallar för 8.2-lista lägger till en fil i det där. Sådär. Jag vill nu skapa med en lista. Och en lista är en Container det är en lagringsbehållare som kan då lagra olika saker. Eh, ungefär som en array kan lagra saker så kan en lista lagra saker. Eh, en av skillnaderna är att vi har mycket bättre kontroll på sakerna vi har i en lista. Man gör en lista genom att skriva list och innanför hakparenteser säger man vad listan ska kunna lagra. I det här fallet vill jag göra en lista av strängar och jag vill ge den ett namn. Colors. Och det här ska då vara en ny list innehållande... Colors. colors nej förlåt, innehållande string. På det sättet gör jag en lista men vi har fått massa rödmarkeringar här. Om vi högerklickar på dem kan vi få någon hjälp då. Det finns en sak som heter förutom refactor som vi har sett tidigare så finns det någonting som heter resolve också. Det är nämligen så att vi skriver ju som ni ser längst upp i filen Using system. Den ger oss tillträde till att använda massa saker i C-sharp. Men Using system är inte den enda saken som vi kan använda oss av när vi skriver list så finns den här mer komplexa datatypen list inte bland Using system-objekten. Det finns en underkomponent som heter system.collections.generic och i den här system.collections.generic, i den filen så att säga får vi funktionalitet som gör att vi kan hantera listor. Så om vi trycker på Resolve och ja, nu är den borta där men om vi går om vi trycker på Resolve så får vi då upp lite saker. Antingen, vi tar bort det där igen. Antingen ska jag veta att det är en lista vi vill hantera. Och veta att då måste jag skriva Using System Collections Generic. Eller så kan jag låta hjälpen hjälpa mig. Och automatiskt får den raden inmarkerad där. Så på det sättet så har vi då gjort oss en lista. Listan heter Colors och den lagrar strings. Om jag nu skriver namnet på min lista Colors och en punkt så får jag upp en, så, en lång radda med saker som jag kan göra på den här listan. Jag kan säga eh, Index off eller jag kan säga remove all eller massvis med olika saker. Det jag vill göra är en add. Jag vill lägga till någonting i min lista och det jag vill lägga till är Red. Vidare så vill jag lägga till en annan grej i den här listan. Jag vill lägga till Green. Kan väl ta och lägga på lite färger till. Låt oss lägga till Blue. Och vi kan väl lägga till någon färg eller två till. Colors.add och så kan vi lägga till orange exempelvis. Så Colors är en lista och på den här listan så kan jag göra saker. Om vi jämför lista med exempelvis en array så kan jag ju lägga in saker i en array men det finns ingen sån här smidig funktion som gör att jag helt enkelt kan adda en datagrej till en lista. Om vi ska kika vidare på det här lite grann. Vi kan kolla en annan funktion som finns i, en här, i den här listan. Colors. Och så kan vi ta och titta på funktionen Contains. Contains är en funktion som frågar om en viss sak finns i en lista. Vi frågar listan om den containar red. Och i sådana fall så skriver vi ut att red finns med i listan. Annars så skriver vi ut. Helt sonika. Red är inte en del av listan. Om vi sparar och kör det här. Åh, oh, förlåt. Skrivit fel. Eh, så där gör vi ju för att skapa oss en eh, ny lista. Vi måste ha därefter därefteråt för att berätta att vi kör igång en ny lista. Nu kanske vi får mer tur. Red finns med i listan. RED sa jag ju. Hörde du inte vad jag sa data? RED finns med i listan. Jättebra! Eh, vi kan fortsätta det här. Vi har tittat på colors.add. Vi har tittat på colors.contain. Om vi tar och testar exempelvis colors.remove så kan vi ta bort ett element ur listan. Låt oss säga att vi tar bort elementet blue. Och sen så kan vi kolla om den finns. Ta och kopierar det jag har skrivit här. Det är blue som vi vill kolla efter. Skriver ut listan igen. Vi ser att red finns med i listan. Ja. Därefter så kör vi en Colors.remove och tar bort elementet blå och testar för blå med hjälp av Colors.contains och ser att blå inte är med i listan. Och om vi nu har lust att skriva ut allt som finns i listan. Vilken loopvariant tycker ni jag ska köra? Jag börjar köra så. Eller så eller tycker det låter läges för en for each loop för det där. Jag tycker vi tar och skriver ut i listan kolon och så tar vi och skriver ut de items som vi hade i listan. Så vi gör en lista. Vi fyller den med information. Vi kollar med hjälp av contains om listan innehåller red. Sen kör vi en remove på den blåa. Kollar om den blåa finns med. Och slutligen så skriver vi ut hela listan. Så, där. så det blir lite tjusigare att titta på också. Sådär, Red finns inte med. Eller Red finns med. Blue är inte en del av listan. Och slutligen så tar vi och skriver ut hela listan. Red, Green, Orange. Vilket var precis vad vi hade hoppats på eftersom vi har kört en Colors. Remove på den blåa. Så, så där kan vi göra för att hantera en lista och en lista är ett jättesmidigt sätt att lagra saker och ting på. Mycket på grund av att du kan lagra vad som helst i en lista. I det här fallet så har vi kört strängar men det finns annat också.